Men hallå! Välkomna till Almaty här i Kazakstan. Nu är vi, om ni såg mina förra videos här, så var vi ute på lite utflykter då. Såg en liten canyon, en liten sjöar, drack lite vodka. Men vad ska vi göra nu? Det får vi se, det är som vanligt. Jag ska gå, jag har varit i Almaty, eller bott på vandrarhemmet i tre dagar, i tre nätter. Och jag har faktiskt sett Almaty i någonting, jag har inte varit knappt utanför vandrarhemmet förutom den här turen vi gjorde. Så nu ska vi se vad vi kan hitta på här. Vad finns för möjligheter? Hur är egentligen den största staden i Kazakstan? Så som jag sa i förra videon, vad vet jag om Kazakstan? Vad vet jag om Kazakstan? Ja, nu vet jag lite mer. Men innan så visste jag inte mycket, skulle jag säga. Ingenting alls egentligen. Jag vet vad Hollywood har visat för oss. Men det stämmer inte riktigt överens, tycker jag. Än så länge. Men häng med på en dag i Almaty, Kazakstan. Ja, det har blivit dags att sätta pulsen på köpcentrumet där i Almaty. Vad har vi här? Vi har Samsung, vi har Burger King, Lacoste, Marco Polo, Zara, Levi's, Hugo, Funky Town. Det låter bra det här. Så har en bio här, men förmodligen är allting på kazak eller ryska. Så ingen bio blir det nog inte, men ska vi försöka äta något här på köpcentrumet eller vad? Och första köpcentrumet i Centralasien. Så häng med in! Det har blivit mat nu. Och jag har kört en Popeyes, amerikansk mat. En cola, en friterad kycklingburgare. Jag tror det är som känns väldigt lik KFC. Ja, det är så där man hittar i Kazakstan. Hur vi gör oss bak här. Jag har lite fart här nu. Ska vi se pommesarna. Funkar det här också? Men jag ska checka upp här, så gör vi något annat här nästa.
äter över förmodligen. Skål! Ja, då har vi gjort shoppingcentrumet. Nu går vi vidare på vår lilla dag här i Almaty, Kazakstan. Vad vi gör, det vet jag inte. Det är som sagt. Ja, här har vi bar. Kan vi ta en liten sommaröl kanske? Det är varmt, det är varmt. Det är supervarmt. Typ 35 bra, skulle jag gissa på. Men vi säger så länge. Här har vi, här jag brukar handla. Då är en rysk affär, eller the Russian Market, den kallas på Google. Ska gå in, ska vi köpa lite smått och gott. Vad de har att erbjuda här idag. Ska köpa, de har en väldigt bra kycklingbaguette. Sen så kanske köpa en glass. Ja, får se vad vi hittar mer. Vatten. Tar vi en sån här, lite korv. Tiger beer. Ja, det får nog bli ett, någon typ av te. Ska se här. Lemon lime kanske? Nja. Inte. Hallon. Ska vi se. Åh, vi borde ju egentligen testa det här också. Kanske ska jag göra det. Testa den också. Ska vi se. Ska vi ha en macka också? Tänker vi. Har vi. Sour cream och lax. Chips. Smak. Kolla. Det är inte populärt att filma här, men här har vi vodka. Alla möjliga vodka sorter. Men här har vi, om ni gillar vodka så har ni kommit rätt. Kolla in här. Bara vodka, vet du. Bara vodka. Ska vi kolla vad vi kan hitta mer. Ja, fast vi ska se här. Nej! Vad fanns inte då? Fan också. Hopp, det fick bli en aktimell istället. Så om vi skippar, vi får skippa den baguetten, eller den var på en wrap var mer. Jävligt bra, kostar ja. Men vi får tänka om helt enkelt. Men vi ska köpa glass också. Det är väldigt populärt. Jag är frysad.
Oreoglass, ja. Ja, det kör vi på. Men vi ses. Vi ses på nästa anhalt i Amalti. Ja. Den här smakar som Trocadero. Kazaks Trocadero typ. Skål! Ja, hallå! Nu är kvällen snart. Nu ska vi snart åka lite cable car igen på kanalen. Det har vi gjort några gånger. Så det är någon staty av något slag. Av någon känd, kanske poet eller något liknande. Eller ni kan gärna kommentera om ni vet vem han är. Nu ska vi mot Koh Tawi. Vi ska upp på berget och avsluta dagen med en liten vin ner till stan, förhoppningsvis. Säng med på avslutet på dagen i, ni vet vart jag är, Almaty, Kazakstan. Och det är söndag i juli. Då är det en härlig sommardag här i Kazakstan. Häng med! Ja! Det blir kul! Köpt från Lisebergs, för på Liseberg finns det inte längre. Man kan åka Parishjulet. Lite vassare än det vi gjorde i Ors. Vi åkte till Parishjul i Ors. Det här är lite vassare.
Lite tråkigare med andra ord. Så jag kommer alltid spendera pengar på. Ska bara ha så här, ja. Men mest för barnfamiljer här uppe. Lite vyer. Ja. Ja, inte mycket mer att göra. Ska se om man kanske kommer lite högre upp. Lite högre upp kanske vi kan komma. Se om vi kan få en till vy. Häng med! Det är nog inte mer spännande än så här dock. Får vi gå och köpa en cola eller något? Det är ju... Ja, av någon anledning finns det en Beatles-bänk här uppe. Vet inte varför. Men här är de. Ja, en bra fråga. Varför de har hamnat här? Ja, här är Beatles. Väldigt populär. Ja, vad kan vi hitta mer? Vad kan vi hitta mer här uppe? Vi har hittat Beatles. Nästan. Då är vi egentligen klara med Almalty. Vad har vi gjort idag? Ja, det är inte mycket runt. Gått och kollat vad man kan göra i Almalty. Ja, så jag tänkte faktiskt avsluta här. Tack för att ni har tittat. Och är ni i Almalty och har barn med er, så skulle jag verkligen rekommendera att åka upp hit. Kommer ni själva? Ja, det är väl lite kul att komma upp och kolla lite hur Almaltyborna lever livet på söndagar. Men jag tänkte åka ner igen. Ja, och inte göra så mycket mer. Så vi ses i nästa video. Någonstans i Kazakstan. Glöm inte vart du är. I Kazakstan. Ja! Ha det bra! Det är pitchat som äger. Pitchat som äger. Han sa det här. Jo... Och गाड़ी यही कह रही थी ना क्या वो ये येलो वाला ये गोल्डन सा हमें भी ना दिखा के हम ट्रॉली में बैठे हैं ये रोलर कोस्टर है क्या पे सर तुम्हें भी ना हमारी नहीं है पता नहीं कर ली वो हेलो करना चाहिए हेलो दीदी हेलो मम्मी हेलो